Ja, du hälsar vi våra tittare tillbaka till Studio Mjällby och idag så har vi med oss vår nya assisterande tränare Christian Järdler. Varmt välkommen till Mjällby AIF. Tack så mycket. Vi får börja med att fråga, vilken känsla infann sig i kroppen när du fick frågan om att komma till Mjällby? Ja, men såklart en positiv känsla direkt. Jag har ju varit motståndare under detta året och varit imponerad över den prestationen som Mjällby har gjort över 30 omgångar och tagit sig upp. Och då sen få frågan att vara med och driva detta vidare, ta vara på det som har varit bra men också addera det som man tycker att man vill göra i framtiden och vara en del av det. Det kändes jättespännande. Så att, jag var ganska sugen direkt när Hasse ringde. Du är väl ganska så relativt ung som tränare måste man säga, 37 år gammal. Mm. Är det drivet du tror som är motorn till dina framgångar framöver här? Eller hur känner du med det? Är det ungt att vara 37 år och vara tränare? Ja, det är det väl kanske till viss del. Å andra sidan så vill jag säga att jag har en väldigt lång erfarenhet från denna branschen. Jag har aldrig gjort någonting annat än att spela fotboll eller tränat fotboll. Jag gick från studenten till att vara fotbollsproffs och sen när jag slutade så var jag tränare egentligen ett par år före. Så att jag har varit med väldigt länge, varit i Superettan i 5 säsonger innan detta. Så att, naturligtvis en jättestort driv har jag, lever på ett stort engagemang. Jag tror att det smittar av sig, spelarna känner att Christian tycker verkligen att det här är roligt och en stor nyfikenhet för mig själv att bli bättre och för att hela tiden också utveckla den verksamhet som vi har. Du är inne på det lite själv. Beskriv gärna din bakgrund både som spelare och som tränare. Mm. Jag är från Ängelholm, skåning, det hör säkert de flesta. Började Ängelholms FF. Spelade där till jag var 17 år, gick till Helsingborg. Kom till Helsingborg Champions League året 2000. Bland annat med Marcus Ekenberg, Daniel Nilsson också, Mjällby-koppling. Du brukar snacka med Ekenberg lite då och då, ja. Lite skit ibland kanske? Nej, det gör vi inte längre, men jag räknar med att det kommer stöta på honom här nu. Garanterat. Ja. Jag var kvar i Helsingborg i 5,5 år. Sen såldes jag till Gençler Bilgi, flyttade till Turkiet, spelade turkiska ligan. Ett tag flyttade hem till Malmö FF, var där i 3 år och efter Malmö så blev den flytt till Halmstad BK. Jag gjorde 4 år i Halmstad Allsvenskan och 1 i Superettan. Därefter så, eller man kan säga så här, att jag var ganska tidigt inne på att jag tränare jag ska bli. Så redan när jag var 25 och spelade i Malmö så började jag läsa ledarskap på Umeå universitet och jag började på fotbollstränarutbildningarna. Så att 2012 när jag spelade i Allsvenskan med Halmstad, eller då var det Superettan med Halmstad, så tog jag över damlaget i Ängelholm i Division 4. Så började jag med damer, sen hade jag U19, fick ta över A-laget i Superettan 2015, hade en batalj med Hasse Larsson och Mjällby på senhösten, blev 1-1 i Ängelholm och vi klarade oss från kval och tyvärr så gick det inte lika bra för Mjällby det året. Var kvar i Ängelholm, gick till Värnamo 2017, hade ett väldigt bra år i Värnamo. Blev löst från det avtalet av Öster och har varit nu Öster i 18 och halva 19 då. Och din spelidé som tränare, är den glasklar eller det beror mycket på hur truppen ser ut tycker du? Nej, jag tycker att jag är väldigt tydlig med vissa delar som är min identitet som tränare som jag tycker är viktigt att min fotboll innehåller. Sen kan man aldrig köra den rakt av utan man måste alltid anpassa sig till den miljön där man är. Ta vara på saker som redan är bra. Ta vara på kultur och identitet som finns i den klubb man kommer till. Och det är det materialet man förfogar över. Men utifrån det så har jag som sagt vissa delar som jag tycker är jätteviktigt som jag vill stå för. Och den delen tar jag med mig egentligen var jag än kommer och sen får man hitta det bästa utifrån vad man har egentligen för dels för material och dels vad klubben har för identitet som sagt och vad de vill. Du delar ju din assisterande post med Juan Robledo och sen har vi Lantz som huvudtränare. Mm. Hur ska den konstellationen hur tror du att det ska gå ihop för att få det så bra som möjligt, hela teamkänslan? Jag tycker först och främst att det är en jäkla fördel att få vara själv. Att vara fotbollstränare på den här nivån är tufft och det är mycket jobb och det är mycket att göra. Man behöver jobba tillsammans och få vara effektiva och vara starka mot spelarna så behöver vi hjälpas åt och ansvara för olika delar. Så att, vi har ju träffats här idag, jag och Marcus har bara pratat telefon innan, men vi har träffats här idag och börjat sätta en liten en plan för vem som gör vad och vad vi i vårt team ska fokusera på för olika delar. Så att jag tror vi kan bli skarpa där och både
både få en tydlig utveckling för laget men också kunna vara ganska individuella gentemot spelarna. Vi har en bortapremiär som kommer att ske mot Brage. Och sen så har vi en hemmapremiär som är klar att lämna mot IFK Göteborg. Jag förstår att du ser fram emot det mycket, men går det att berätta lite vad du tror om den inledningen? Ja, för det första vet vi väl inte exakt 100% om det blir Brage. Det kan bli Östersund också, men... Nej, naturligtvis så blir det Brage som vi då får ha som utgångspunkt, vilket vi tror. Så är det ju en match mot en annan från superett kollega då, som jag tycker att vi absolut har alla möjligheter att ha en målsättning att gå ut och vinna den matchen, såklart. IFK Göteborg hemma är ju, tycker jag, blir en fest, såklart. Ett klassiskt lag som har många supportrar runt om i Sverige, kommer säkert ha mycket folk här, och vi får en hemmapremiär mot ett sådant lag. Så att, spännande inledning. Vi får ju många matcher som blir väldigt... Där de yttre faktorerna blir spännande för oss, kommer ge oss energi. Så det ska vi ta vara på. Och sen ska vi ju naturligtvis gå för att göra så bra prestation vi kan i alla fighter. Har du någon egen personlig målsättning vad Mjällby AIF kommer hamna i tabellen 2020? Nej, jag gillar inte att sätta upp siffror eller så, men jag säger så här att naturligtvis vi ska vara realistiska och säga att vi kommer ha många matcher där vi inte är favoriter och många matcher där vi inte förväntas vinna, men den utmaningen som tränare och i vårt team att vara så vassa taktiskt och så skarpa är det vi väljer att göra, att vi faktiskt med mindre resurser kan matcha de stora lagen, tycker jag en ett av de anledningarna till att jag är här. Jag skulle säga att höjdpunkterna för mig i mina två senaste år med Öster var ju de cupframgångarna vi hade i våras när vi mötte AIK och spelade kryss hemma. Vi slog Malmö, vann den gruppen. Att få de matcherna där man förväntas förlora, där man möter i regel spelare som är bättre än de vi har, att kunna som lag prestera bra och vinna de fighterna också är otroligt inspirerande. Så att jag sätter ingen siffra, men vi har ingen annan tanke om att vi ska spela Allsvenskan 2021 också. Det låter mycket bra, Christian. Tack så mycket för intervjun och tack så mycket till våra tittare här från Studio Mjällby. På återseende. Tack själv.